morgon på er och välkomna till en stallvlogg. För att jag tänkte att ni kunde få hänga med till stallet idag. Det är fredag idag, klockan är typ 20:11 eller någonting. Karl håller på att kolla på någon träningsmatch från Hammarby, därav ljudet i bakgrunden. Men jag har suttit och spelat Animal Crossing nu på morgonen och jag ska nu ta och göra en smoothie till mig och Karl, tänkte jag. Det blir en bra start på dagen. Yep, det är väldigt bra väder. Kul. Jag färgade ögonbrynen häromdagen, därav är de skitmörka. Men jag ska ta och tvätta av dem lite sen så de kanske lurar ner sig. Klockan är i alla fall 10:45. Och nu ska jag få följa med till stallet idag. Det ska bli riktigt, riktigt kul. Jag fick ju väldigt bra respons på min senaste stallvlogg, eller min enda stallvlogg på väldigt, väldigt länge. Den när jag hoppade Spirit för första gången. Så jag tänkte att ni kunde få hänga med idag och Mikael ska hänga med, så han kommer hämta mig vid 11:30 och så ska vi typ åka och byta bilar och så här. Ja, det var någonting de skulle göra med bilarna. Och sen så ska vi helt enkelt åka till stallet. Mysigt. Det är så fint väder. Wow. Det blev dock mer som glass. Tack, tack. Varsågod. Nej, jag får inte vita. Det blev typ glass. Vad gott. Min go-to outfit till stallet. En sån här långärmad funktionströja. Så bekvämt. Den här är från Hörks. Det är min favorit just nu. Det lär väl bytas ut till en t-shirt när det blir ännu varmare. Och sen så har jag dessa Maya Delores, vad heter det? Ridleggings, eller man ska säga. Men de ser ändå ut som en ridbyxa, vilket jag tycker är nice. Här är baksidan. De är verkligen som ett par träningstights. Jättebekvämt. Okej, okay, mycket är här nu strax. Så jag ska bara sätta på mig och sen så drar vi. Hallå! Ja, kul, den där kommer inte att stå kvar nu när jag kör växel, kan jag säga. Det är ju ryckigt. Mikael är inte van med att köra växel. Nej. Ah. Mikael har i alla fall hämtat mig nu. Och jag har inte riktigt hängt med vad ska vi göra. Vi ska byta en bil någonstans. Ja, vi ska hämta vår andra bil för jag kan inte köra den. För det är växel. Precis. Precis. Och sen ska vi helt enkelt åka till stallet. Gå en promenad med Spirit. Mm. Alltså det ska bli 16 grader idag. Va? Ja. Så varm. Ja. Hur nice. Spirit har haft ont i ryggen. Och nu idag så är det något som går ut i kroppen. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Metacin. Nej, jag kommer inte ihåg vad det heter. Och då får man tydligen inte sitta på honom. Så tanken var först att jag skulle alltså suttit på honom och ridit. Men nu tar vi helt enkelt och leder honom istället. Men han har blivit mycket bättre nu. Så det är bra. Jag var så orolig att, alltså, att han skulle vara på vila i flera månader typ. Alltså jag hade ingen aning. Men det kom så plötsligt. Ja, det gjorde det. Alltså det var ändå typ någon vecka eller två efter den videon jag gjorde med honom. Things happen. Men som tur är så är han bättre nu. Men det ska bli skönt att komma till stallet. Alltså jag har haft sån stallabstinens. Va? Ja. Det är så mysigt med det, tycker jag. Det är kul att tänka att de inte gillar att hålla på med. Ja, ja precis. Jag kommer tvärnita så kommer den. Tvärnita? Varför ska du tvärnita? Hej! Hej! Pretty. Du kan ställa dig bredvid den gråa den. Nu har vi kommit fram till stallet och vi ska nu ta och hämta upp Spirit helt enkelt. Och alltså det är verkligen varmt ute. Så skönt. Här har vi honom. Spirit! Hej! Hej! Kom! Står du så bra där borta? Stanna kvar. Jag kan ge dig allt jag har. 100 frågor i
Vi har nu tagit in honom och tanken är att jag ska ta av flugtäcket, borsta av honom lite så. Sen ska vi helt enkelt ta och gå ut på brunnan. Är du glad? Ska du komma ut? Inget svar. För jag ramlar nu. Vi tappade greppet, jag vill bara ha dig nära. Vad var det du sa när du stack om att leva och lära? Vet att du vet, men nu går du bredvid någon annan. Ser att du ser hur du går när jag ber dig att stanna. Vill du veta vad vi måste göra? Ska du låta någon annan förstöra? Hur kan du veta om du aldrig någonsin har ramlat? Kan du ge dig? Det brister snart. Alla såren du mig gav. För jag fick dig att må bra. Jag har gjort allt du vill. Vad mer kan du begära? Jag trodde ju vi var de extraordinära. Vet att du vet, men nu går du bredvid någon annan. Ser att du ser hur du går när jag ber dig att stanna. Vill du veta vad vi måste göra? Vi har nu åkt från stallet och ja, det var en väldigt intressant promenad kan man ju tycka. Alltså, han är ju inte så här supervan nu med att gå ute just på grund av att det har varit vinter och så här, och då har man inte ridit ut, för då är det lätt att man skadade sig, för det är halt. Men överlag så gick det ju bra, bortsett från några, hur ska man säga? Tunga. Ja, alltså det är ju så att jag har varit med om det här så många gånger när jag har haft egen häst och så här, att folk har inte respekt för hästar och tror att de typ är robotar. Men de har ju en personlighet lika så som alla andra människor och djur. Och kommer det något alltså starkt ljud eller någon som... Ja, alltså det är klart att de blir rädda då. Och då var det då att det var mycket skolbarn, eller man ska säga ungdomar som gick där, för att de gick i skolan där i närheten, som gick förbi. Och dels så var det liksom att folk kände ju igen mig. Och det, jag har inga problem med alltså, så att folk känner igen mig och tycker att det är kul att se mig. Men att skrika Miss Lisabell efter oss när jag går där med ett djur som är väldigt stort på flera hundra kilo är inte det smartaste. Det är ju respektlöst. Det kan ju gå illa liksom. Sen så var det ju vid ett tillfälle så gick vi där på gångbanan. Och så kommer det en moppe. Alltså en 45 moppe på gångbanan mot oss. Och vi så här, alltså jag gör verkligen så här: nej, stopp, stanna liksom. Och han reagerar typ inte. Och sen till slut så saktar han in lite. Men när han liksom är bredvid oss, då gasar han på igen. Vilket var helt sjukt. Alltså, ett, vad gör han på en gångbana? Två, alltså stanna moppen. Alltså det var så sjukt. Och som tur var så hände ingenting. Och Spirit var ändå lugn. Men det hade kunnat gå riktigt illa. Spirit hade bara kunnat vända ut rumpan mot honom. Och då är det ju han som kraschar med Spirit. Och det är liksom han som kommer dö om något liksom. Inte jag. Utan det är han som kommer fara illa liksom. Så att för ens egen bästa och för hästens bästa, sakta ner. Och vad gör han på en gångbana? Man slutar aldrig förvånas över människor. Alltså det är som att folk inte har något konsekvenstänk. Nej. Och alltså jag har varit i ridvärlden i så många år och ridit på vägar tusentals gånger. Gått förbi människor tusentals gånger. Men ändå så har folk inte respekten. Nej. Ja, som sagt, är det någon som far illa så kommer det vara dem. Alltså det är så fascinerande det där. Ja, jag fattar inte. Båda två är lika arga just nu, så att det är sjukt. Ja, nej men alltså det är så... Jag vet inte vad jag ska säga. För det är också så här, när hästen till och med visar tydligt att han håller på och liksom rör sig massa vid vägen, så sakta bilar inte in. Så att lite irriterad har jag lämnat stallet. Men...
vad ska man göra? Så mina råd till er är att visa lite respekt till stort djur. Den väger många hundra kilo. Och skrik inte efter någon som går med en häst. Även om det nu i mitt fall är att man känner igen mig. Då kan man göra det mer diskret. Som sagt, jag har inget problem med att folk känner in mig. Det tycker jag är kul för att folk gillar mig så. Men att skrika efter mig när jag går med ett så stort djur, det är inte optimalt. Och kör inte på på gångvägar. Alltså, ja. Men det är i alla fall kul att få komma till stället i alla fall. Jag har haft en väldigt längtan till att få vara i stället så. Dock så kunde jag inte rida, men hey, it doesn't matter. Det som händer nu i alla fall, ska vi hämta paket eller vad känner vi? Jag tycker det. Då gör vi det. Jag har 3 paket att hämta ut. Spännande. Mm. Det var så mycket folk. Var det? Ja. Ska jag öppna det här nu då? Vi har beställt sushi. Så gott. Det kommer vi njuta av. Animal Crossing igen. Va? För att han skickade paket men sen försvann det. Och då skickade jag ett nytt. Och nu kom ni fram till slut. Nu behöver vi tydligen ett till Nintendo Switch. Du måste skaffa ett Nintendo Switch! Så får du det här. Nu ska jag öppna mina skor. Jag blåser jättesmå ut. Har jag så små fötter? Det här är 35,5. Va? Det är alltså du har så små fötter? Nej, jag har 38. Va? Ja. Men va? Nu fattar jag ingenting. För i USA storlek, då har jag 5. Nej, jag kanske har, jag tänkt fel. De här kommer inte jag få på mig. Nej. Nu kommer jag unga. Mina. Nej. Lisa. Vänta, vilken storlek är det man har 5 i? Är det UK 5? Jag får inte fråga mig. De är för små. Ja, den söker. Alltså, varför? Sushi dags. Okej, okay, let's take it out. Den är min. Den är din. Oj. Nu är jag, jo, men den är min också. Så Det är din. Det är varmt. Vad har du tagit? Veggie Mackie. Och jag har Crunchy Mackie med chili mayo och soja. Jag brukar ju ta Hot Crunchy Mackie, men jag tycker det blir för mycket chili mayo på, så nu kan jag dippa lite. Jag kommer typ inte kunna äta med de pinnarna, känner jag. Mitt hår, kolla. Världens här som äter med händerna. Nu ska vi avnjuta våran sushi här. Och jag tänkte ta avsluta den här videon. För att det var ju endast en stallvlogg. Dock så, ja, det är väl inte så superhändelserik stallvlogg med tanke på att jag inte kunde rida. Men jag kommer göra fler stallvloggar framöver när Spirit är frisk. Eller helt frisk, liksom, och kan ridas. Och sådär. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul ändå att hänga med. Och så får ni ha det jättebra. Vi ses nästa gång. Hej då. Hej då. Hej då.